Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En, två, tre, fyra. Teletubbies! Dags för Teletubbies, dags för Teletubbies, dags för Teletubbies, dags för Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po, Po, Teletubbies. Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Teletubbies, jätteklar! Oj, Teletubbiesarna vägen. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, oh, titta, titta, La La, La La, La La, La Jag heter Fredrik. Den här flickan heter Emily. Och jag heter Milla. Vi ska gå ner till stranden.
Nu ska jag visa er när vi var nere på stranden och letade efter mask. Hejsan! Hej Fredrik! Hej Emily! Hej Mila! Hejsan! Här, jag har ordnat några hinkar och spadar åt er så ni kan hjälpa mig att gräva i sanden. Varsågod! Här till dig, Emily. En hink och spade till Mila. Kom igen nu. Nu får vi se om vi hittar något. Kom igen! Ska vi ta och titta här borta? Kom, titta här. Ser ni det här? Vad tycker ni det ser ut som, det här på botten? En mask. Ja, fast det är ingen mask, det är sand. Ni ser sanden här? Det finns en mask under den. Den har knuffat ut den här sanden ur sina gångar. Så om vi gräver upp det här så kanske vi hittar en mask. Ska vi försöka? Ska vi gräva? Om du släpper hinken så kan du gräva. Det här ska bli roligt. Vänta lite, vänta. Är det inte den här? Är det inte den här? Titta, titta. Där är den ju. Jag tror vi har den. Titta. Ja, ser ni? Ja, en mask. Ja, ser ni? Där är den. Får se om jag kan få bort sanden så vi kan se den lite bättre. Ser ni den nu? Ja, där är den. Den simmar i min hand. En mask. Ja, Fredrik. Det är den som fanns i hålet. Det är en liten sandmask. Den bor nere i sanden. Under botten. Den letar efter mat till sanden. Om det inte finns något vatten släpper den ut en slags vätska som rinner ner för hela kroppen. Vill du hålla den? Jag vill. Okej. Åh, vad slingrig den är. Men var tog den vägen nu då? Där är den. Den är inte farlig. Jag lovar. Vill du släppa ner den i sanden, Fredrik? Släpp ner den i sanden igen. Släpp den. Så får vi se om den simmar iväg. Den dras med ut av strömmen. Den bara sveps med. Nu får vi se vad den tar sig till. Titta. Haha. Den försvinner ner i sanden igen. Den borrar sig ner. Ja, där försvinner den. Kom nu. Jag tror det blir högvatten snart. Ska ni gå hem kanske? Mm? Ja, det kan vi göra. Ja. Nu går vi hem. Kom. Kom allihop. Hejdå. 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 Pojken heter Fredrik. Den här flickan heter Emily. Och jag heter Milla. Vi ska gå ner till stranden. Nu ska jag visa er när vi var nere på stranden och letade efter mask. Hejsan! Hej Fredrik! Hej Emily! Hej Milla! Hejsan! Här, jag har ordnat några hinkar och spadar åt er så ni kan hjälpa mig att gräva i sanden. Varsågod! Här till dig, Emily. En hink och spade till Milla. Kom igen nu. Nu får vi se om vi hittar något. Kom igen! Ska vi ta och titta här borta? Kom, titta här. Ser ni det här? Vad tycker ni det ser ut som, det här på botten? En mask. Ja, fast det är ingen mask. Det är sand. Ni ser sanden här? Det finns en mask under den. Den har knuffat ut den här sanden ur sina gångar. Så om vi gräver upp det här så kanske vi hittar en mask. Ska vi försöka? Ska vi gräva? Om du släpper hinken så kan du gräva. Det här ska bli roligt. Vänta lite, vänta. Är det inte den här? Är det inte den här? Titta, titta. Där är den ju. Jag tror vi har den. Titta. Ja, ser ni? Ja, en mask. Ja, ser ni? Där är den. Får se om jag kan få bort sanden så vi kan se den lite bättre. Ser ni den nu? Ja, där är den. Den simmar i min hand. En mask.
Ja, Fredrik, det är den som fanns i hålet. Det är en liten sandmask. Den bor nere i sanden, under botten. Den letar efter mat i sanden. Om det inte finns något vatten släpper den ut en slags vätska som rinner ner för hela kroppen. Vill du hålla den? Jag vill. Okej. Åh, vad slingrig den är. Men var tog den vägen nu då? Ja, där är den. Ja, den är inte farlig. Jag lovar. Vill du släppa ner den i sanden, Fredrik? Släpp ner den i sanden igen. Släpp den. Så får vi se om den simmar iväg. Den dras med utan strömmen. Den bara sveps med. Nu får vi se vad den tar sig till. Titta. Haha, den försvinner ner i sanden igen. Den borrar sig ner. Ja, där försvinner den. Kom nu. Jag tror det blir högvatten snart. Ska ni gå hem kanske? Mm? Ja, men det kan vi göra. Ja. Nu går vi hem. Kom. Kom allihop. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Bye. I Teletubbyland åkte Po på sin sparkcykel. Hej, hej! Po älskade sin sparkcykel. Sparkcykel! Po åkte runt i huset på sin sparkcykel. Jag är inte huset. Po åkte runt i huset på sin sparkcykel åt andra hållet. Och åt andra hållet igen. Och så åt andra hållet igen. Po älskade sin sparkcykel. Sparkcykel! Lala fick syn på Po när hon åkte på sin sparkcykel. Åker sparkcykel! Lala ville ta en sväng med sparkcykel. Ja, Lala åker sparkcykel! Lala frågade Po om hon fick åka på sparkcykel. Po! Lala åker sparkcykel, snälla! Så Po led Lala åka på sparkcykel. Varsågod! Tack så mycket! Tack så mycket, Po! Thank you.
Poe vill ha tillbaka sin sparkcykel. Sparkcykel! Poe frågade Lala om hon kunde få tillbaka sin sparkcykel. Åh, sin sparkcykel? Nej. Poe sparkcykel. Lala sparkcykel. Poe sparkcykel. Lala sparkcykel. Poe sparkcykel. Lala sparkcykel. Poe och Lala ville båda åka på sparkcykeln. Lala sparkcykel. Poe sparkcykel. Så de bestämde sig för att turas om. Oh. Ja. Ja. Först var det Poes tur att åka på sparkcykel. Ja, Poe! Sparkcykel! Ja! Så var det Lalas tur att åka på sparkcykel. Lala och Poe turade så om att åka på sparkcykel. Thank you.
Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Det är dags för solen att nedåt gå och för Teletubbies att säga hej då. Hej då!